Är du trött på att bara läsa vanliga ämnen och vill göra något nytt på gymnasiet? På film- och musikgymnasiet så kan du göra så här. Eller så här. Och så kan du lära dig att klippa film i såna här program som till exempel Da Vinci Resolve. Kanske musik är någonting för dig. Då kan du lära dig att spela såna här. Men om inte det var din grej, så kanske teater är något. Att vara eller att inte vara, det är frågan. Kanske radio är din grej? 3, 2, 1. Du får högskolekompetens av mycket bra lärare. Vill du lära dig konsten av litteratur? Då kanske skrivande är någonting för dig. Eller så kan du göra som mig och ta en kopp kaffe och chilla med dina kompisar. Allt det och mycket mer på film- och musikgymnasiet.